Tjena! Nu spelar vi och sjunger låten Vi är musikanter och då behöver vi kunna ackorden A-dur och E7. Observera att låten går i tvåtakt, det vill säga att vi räknar till två i varje takt. Vi har också en liten upptakt, vilket betyder att vi kommer börja sjunga något tidigare än första ackordet. Den första tonen vi kommer börja spela och sjunga på är... Då kör vi. En, två... Är och musikanter, allt ifrån Skaraborg. Vi är och musikanter, allt ifrån Skaraborg. Vi kan spela fioli, oli, oli. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Bonfader alla, bonfader alla, bonfader alla. Vi kan dansa, bonfader alla, bonfader alla.